Just det, bubblan här. För en sekund trodde jag att det var fotbollsbrott. Ja, mjölk och yoghurt. Ja, var det målskott? Vad blir det för okej. Var det inte? Det farligaste var en hem och pass. Ja, jag är på väg hem nu. Tre poäng, alltid tre poäng. Är det vissa som kan ta kortare byten, spela lite enklare spel? Jag spelar fram andra. Det var vissa som fick lite hybris och såg egna statistiken, men jag har aldrig brytt mig om sådana saker. Så. Om man lyssnar på lagets fixstjärna Johan Tholén, ja. så ansåg han att det var många som där framme som inte passar ja. Bollen. Ja, jag känner ju samma sak. Jag säger det. Jag hade kunnat stänka in en och annan till faktiskt om han hade fått någon rätta passningar. Men så är det. Alltså, det står 6-0. Folk vill segla upp i poängligan och såna här grejer. För min del spelar inte det någon roll. Jag ligger väl i topp där, tror jag. Så. Du känner inte att kommentarerna är riktade mot dig? Alltså? Nej, det tror jag inte. Det kan jag inte tänka. Ja. Vad svårt. Första matchen för säsongen. Ja. Tyckte du gjorde vad du kunde? Ja. Helt nytt lag också. Ja. Nej, firma spel. Fast du är lite huvudperson. Bra! Försöker få tag på Johan Tholén direkt efter matchen.